klass, vi är bäst. Vi är de som vinner mest. Hästen, hästen, hästen. Vita hästen, det är laget som aldrig tappat taget. Och motståndarlaget, det är det som ska bli slaget. Varje kille ska kämpa så att segern vi får hämta. Ja, och du med humöret, det är det som susen gör. Ut i vita länder träffas vi. Våran klack, den ska väl ej få ski. Ja, det är hästens starka gäng som sällan ger men tar poäng. För ut i isa länder träffas vi. Våran klack, den ska väl ej få ski. Ja, det är hästens starka gäng som sällan ger men tar poäng. Som vinner mest. Hästen, hästen, hästen. Vi är de som vinner mest!